God afton för min del, här är i alla fall god afton, då jag nyligen är hemkommen från Kingsman The Secret Service, som jag fick ta lite senare den här helgen eftersom jag har varit upptagen med annat, med att få året klippt som en aning som ni kanske ser, och med att dricka öl typ. Och lite sådär, lite annat också. Men det här var ju faktiskt en film som man gärna inte vill vänta för länge med. Den kändes rätt så lockande för mig faktiskt när jag såg den. Det är lätt att tänka att det här är liksom James Bond junior, eller lilla James Bond. För visst, den har väl lite sådana antydningar. Det är en brittisk spion thriller i bästa så här gammal James Bond stil då. Men det är verkligen inte liksom lilla James Bond, utan det här är en helt egen historia som både hyllar och smått parodierar själva genren då, som särskilt de gamla James Bond-filmerna tillhör. Och det har ett väldigt, väldigt grymt cast med skådisar som Colin Firth, Samuel L. Jackson, Mark Strong, Michael Caine, och så den relativa nykomlingen, ny för mig i alla fall, Taron Egerton i huvudrollen, Alicia Hedge. Oh. Jag kommer inte ihåg hennes efternamn nu, men hon spelar. Och, ja. Hur som helst. Var ska jag ens börja med den här filmen? Det här är en film som jag gillar väldigt mycket. Så här efter att ha sett den. Men det är också en film som jag känner att jag är kanske lite besviken på, eftersom jag kunde gillat den så mycket mer. Det fanns så mycket att gilla med den här filmen, men ändå inte tillräckligt, kan man väl säga. Om vi tar handlingen lite kort, är om dels handlar det om en hemlig organisation av spioner då. Så här jättehemliga spioner som inte ens regeringen, den brittiska regeringen, känner till. Och dels handlar det om en ung man från riktigt usla förhållanden som blev indragen i den här spionorganisationen och tränad till att bli en riktig så här James Bond superspion då. Och samtidigt då som en sån här klassisk skurk eller megalomaniac, galning med massa pengar och massa inflytande naturligtvis, och naturligtvis en galen fanatiker då som vill förgöra världen i ett försök att återuppbygga då, som den här lite klassiska superskurkplanen då, som de måste stoppa. Och jag ska säga att allra bästa med den här filmen är skådisarna faktiskt. Det är Samuel L. Jackson i rollen, i skurkrollen, och alltså han spelar en skurk som är så här väldigt awkward. Han är en sån här typ ung teknikmiljardär då, som
blivit miljardär genom ja, telefoni, internet och sådär då. Som går runt, alltid går runt i en så här avslappnad casual stil, och han har kavaj sneak, han har en ja, enkel kavaj sneakers, New York Yankees caps typ då. Så här, jättestora tjocka glasögon, och han läspar när han pratar så väldigt överdrivet. Men det roliga är att det är Samuel L. Jackson som alltid har en viss pondus i alla sina roller, så gör att även hur löjlig den här karaktären än är på sätt och vis, hur överdriven och hur mycket Samuel L. Jackson, som det heter, chewing the scenery, alltså sväljer hela sceneriet med hull och hår när han är med i bild, så har man, blir man ändå liksom lite rädd för den här karaktären, just för att Samuel Jackson, han kan vara riktigt skrämmande ändå, trots allt det är väldigt löjliga. Och då är det så härligt att se honom tillsammans, framförallt mot Colin Firth, som också har en sån här naturlig pondus som han alltid tillför till sina roller. Och så omges de då av det här riktigt bra, av riktigt tunga namn och bra skådespelare som Michael Caine, Mark Strong, och så de här riktigt bra nykomlingar då, som Alicia, efternamn saknas, och Edgerton då, såklart. Och det andra jag gillar väldigt mycket med den här filmen är hur den här kärleken och respekten för den här filmgenren lyser igenom. Det är en, alltså den så här solklar hyllning som är minst lika bra, alltså som de original den är inspirerad av då. Den här skulle mycket väl kunna ha varit en 70-tals Bond-film. Alltså på sina egna premisser. Va? Det är inte bara en sån här kopia slash hyllning då, utan det är en egen film som klarar sig helt själv på sin egen ja, på sina egna premisser helt enkelt. De håller också själva parodidelen ganska så sparsam, vilket också fungerar bra. Alltså det, man förväntar sig liksom en sån här film att det ska vara väldigt mycket intern skämt och referenser, men de håller ändå det till ett minimum, vilket är den nivå som referenser bör hållas till. För jag menar, annars blir det som Expendables-filmerna, och det blir lite väl mycket liksom. Och liksom genom hela filmen, den håller den ändå fast i att den vet när den ska vara rolig, den vet när den ska vara allvarlig, och den vet när den ska bjuda på riktigt nice action. Den håller hela tiden en väldigt bra nivå av alla de här tre, liksom en väldigt jämn och bra nivå. Vilket är alltså lysande för den här typen av film, och för alla filmer egentligen. Men just när man tänker då såna här hyllningsfilmer då. Även om jag skyr såna här jämförelser som jag har läst om den, att det här är att The Kingsman Secret Service är om Tarantino skulle gjort en Bond-film. Jag menar, det är en sjukt dålig och väldigt förenklad jämförelse, men jag kan ändå se varför man gör den, för den har liksom den sorts hyllningsaura som han brukar ha i sina filmer. Alltså det är en renodlad genrefilm som han gör, som ändå är tillräckligt
Den har liksom ena foten i sitt källmaterial och andra foten i liksom, ja, i det nya. Det är en perfekt blandning av det gamla och det nya helt enkelt. Och när jag säger källmaterial i det här fallet så menar jag naturligtvis genren. Men den har ju, själva filmen är ju baserad på en grafisk novell eller en serie korta. Ja, en serietidning av Mark Miller som också skrivit Kick-Ass. Som också blev film då. Och det här är ett av de här sällsynta tillfällena då jag faktiskt har läst källmaterialet som filmen är baserad på. Och som jag brukar, så när jag väl har gjort det så ska jag inte dra jämförelser med det, för det är alltid en orättvis jämförelse. Och liksom stå och säga att den var bra men boken var bättre och så vidare. Och i det här fallet stämmer inte ens det, för jag tycker filmen är mycket, mycket bättre än själva serietidningen den är baserad på. Jag tycker likadant om Kick-Ass liksom. Det är något med Mark Miller där som är onödigt att gå in på nu, för det har inte med filmen att göra helt enkelt. Men med allt det här sagt så har filmen faktiskt lite problem. Många saker där, eller många, men det lite för många i alla fall, ställen där filmen förlorar mig. Där man tas ur filmen och blir lite Och det är framförallt när det väl kommer lite sådana här internskämt och referenser. Det blir lite, för det mesta sköter de det snyggt. Men ibland blir det lite väl liksom. Det är liksom en scen där, nu kommer spoilers här då naturligtvis. Det är en scen där Samuel L. Jackson och Colin Firth möts för att känna lite på varandra. De vet att de är fiender, men de känner ändå lite på varandra genom en artig konversation där de låtsas vara lite, upprätthåller en fasad för de tror att de kan läsa varandra då. Men båda liksom vet redan var den andra står. Och det blir den här lite klassiska scenen då där de sitter och stirrar ut varandra och drar lite sådär, antydningar gentemot varandra, hånar varandra lite tyst eller lite sådär diskret då. Den klassiska scenen som ofta är i alla fall i sådana här filmer, typer av filmer. Och då är liksom repliken att gillar du gamla spionfilmer? Jag har ju alltid känt att jag ville vara en sån här supergentlemannaspion. Ja, men jag kände att jag ville ju vara den här galningen, för de gamla Bondfilmerna var ju aldrig bättre än eller de gamla Bondfilmerna gjordes ju helt och hållet av skurken liksom. Det blir lite väl rakt på sak sådana referenser, och det kommer några sådana med jämna mellanrum i filmen, och det är sånt som tar en ur filmen, för de behöver inte säga att by the way, om ni inte fattade det så är den här filmen lite av en hyllning och referens till sådana gamla filmer. Det är väldigt onödigt, för det fattar alla ändå. Jag menar, just den scenen till exempel, det enda skälet till att den kommer undan är för att Colin Firth och Samuel L. Jackson är så bra i den. Som sagt, det är deras två pondusar som möts där, och det är ganska mäktigt ändå. Det blir en rolig scen samtidigt som det är ganska tät atmosfär i den ändå. Men det dras ändå ner lite av just det här dialogen, just det här att filmen refererar till sig själv och så här intern humor, och det blir lite för meta liksom utan någon som helst anledning. Det kunde skötts mycket snyggare.
En annan sak som jag tycker inte riktigt funkar till 100% är faktiskt actionscenerna. Det finns en scen till exempel där Colin Firth i stort sett slaktar en hel kyrka full med så här kristna extremister och fundamentalister. För han är där och rek. Ursäkta. Han är där och rekar liksom, och det är då Samuel L. Jackson som skurksätter den första delen av sin plan i verket. Genom att kontrollera, han vill kontrollera folk då med hjälp av mobilsignaler. Och då blev Colin Firth påverkad av den här då, samt alla andra i den här kyrkan. Och de började liksom slå ihjäl varandra, och eftersom han då är superspion i stort sett så slaktar han varenda en där inne. Och det är en väldigt snyggt filmad scen som är både liksom, den är brutal, väldigt så här adrenalinstinn och faktiskt rätt så rolig också i sitt utförande. Plus att den är väl tonsatt också med passande, lite så här passande rockmusik som jag bidrar lite till det här roliga då. Väldigt bra scen. Finns andra scener som liknar den, men de är verkligen inte lika bra. För att i de scenerna känns det delvis som om det är alldeles för mycket CGI i dem. Särskilt mot i slutet av filmen då, när det är Aaron Edgerton som utför actionscenerna och sista episka fighten då. Där blir det så väldigt stiliserat att man tas ur filmen lite. Man blir lite distraherad av det. Särskilt CGI som blir lite för uppenbar på väldigt många ställen. De digitala effekterna som man inte visste vad CGI är för något. Men i övrigt, liksom actionscenerna, förutom den delen, så är de väldigt bra. De ser väldigt serietidningsaktiga ut på ett ganska så originellt sätt ändå faktiskt. Det är inte de här Sin City-grejerna som man har sett nyligen alltså i det här stiliserade serietidningsfilmformatet. Utan det är lite nyare, lite fräschare och på många sätt väldigt härligt att se. Det är bara inte, i den här filmen uppnår det bara inte riktigt perfektion. Förutom just i den scenen där Colin Firth slaktar en hel kyrka. Och det tredje är, liksom det gäller filmen överlag, att hur bra den än är och hur bra balans den väl håller, liksom, så är det ändå en del ställen där den halkar lite och blir alldeles för överdriven och lite för, ja, vulgär eller plump i motsats till hur väldigt slimmad och välgjord den var innan. Med till exempel sina referenser och sina hyllningar och sina parodier och så vidare. Och då tänker jag framför allt på slutet. Och det är också en spoiler det här naturligtvis, men det är liksom, det finns en cameo av en svensk skådespelerska, hon heter Hanna Ahlgren tror jag. Hanna Ahlgren eller Ågren. Hon spelar i alla fall den svenska prinsessan då som blivit tillfångatagen av den här superskurken Samuel L. Jackson spelar. Och de möter Aaron Edgerton henne i hennes cell där då, varpå hon och ska köra den här lite James Bond suave-stilen då, "Why if I let you out, will you give me a kiss?" Och hon bara, ah. Och då blir det lite, då kommer det här, det perfekta exemplet på hur plump filmen blir med sina referenser där. För då blir de väldigt så här, "Oh, if you let me out, I will do a lot more than give you a kiss."
I'm like, well, sorry, but I gotta go save the world. If you save the world, I will let you do it in my asshole. Och man bara, kom igen film, snälla. För då har liksom inte den här, då har inte den här karaktären ens varit på det. Det har liksom inte antytts någonting om att den här karaktären har varit en, det som brukar vara Bonds sista, ja, vad ska man säga? Ja, Bonds sista ligg i varje Bondfilm. Liksom. De flesta Bondfilmer slutar ju med det, va? Att han får Bondbruden då. Men inget har byggt upp till det här. Ingen som helst referens i hennes, i de scenerna. För den här karaktären, för att vara en så liten roll, så är den ändå med rätt mycket. Men inget i de scenerna där hon har varit med. Hon har varit en förståndig karaktär. Hon har blivit tillfångatagen liksom för att hon vägrar gå med på den här, på den här, ja, på Samuel L. Jacksons plan om att rensa världen då. Och så bygger det upp till det här. Jag menar, jag säger inte, jag förstår mycket väl att det är en referens till det här att Bond får bruden i slutet. För han liksom går tillbaka till hennes cell och filmen slutar nästan i stort sett med en snabb close-up på hennes bak. Jag vet inte, jag kände att, jag kände bara, som sagt, jag vet vad de vill göra där. De vill köra den referensen att superspionen får bruden i slutet, va? Och det är inget fel med det i sig. Men de gör det, det är så klumpigt. Det tog mig, och det var så synd också, precis i slutet av filmen så tar den, det slår den tittaren ur själva händelseförloppet och handlingen med en sån, med en sån klump och uppenbar referens, som alltså den sticker ut som en väldigt stor nagel i ögat jämfört med resten av filmen, som är väldigt, väldigt, väldigt välgjord och raffinerad liksom. Det kan hända att det stör, det störde jag mig på. Det var inget jag störde på. Jag har pratat på så länge nu, ser jag här. Men, så jag ska försöka runda av då. Men överlag alltså, Kingsman Secret Service är en riktigt bra film. Det är den. Den balanserar väldigt skickligt på det här mellan att vara precis lagom överdriven eller precis lagom spektakulär och alldeles för spektakulär. Och jag menar, den halkar över gränsen och blir lite för mycket ibland, eller lite för, ja, klumpig. Men med tanke på hur raffinerad resten av filmen är, särskilt de första 90 minuterna ungefär, eller första timmen, första 90 minuterna ungefär där, är liksom, det är perfektion där, alltså, eller så nära man kan komma perfektion. Så man kan lätt förlåta de här små klumpiga snedstegen de gör. Men det är klart, hade de inte gjort de här små klumpiga snedstegen, då hade den här filmen varit absolut toppbetyg, om man frågar mig. Och det gör man, för att man tittar på min video. Som med det sagt, det är måndag nu när den här videon kommer ut. Så ha en bra vecka. Skål och hej.